Det är mycket sexy. Alltså jag kan inte det här. Det är bara waita lite. Kolla, han bara sitter där sura som jävla surkuppe på pensionaten. Ska ditt ansikte också? Bära den! Mycket bra, det ser ut som en smurf. Ser jag ut som en smurf eller? Va? Jag tror det är meningen att det ska vara du. Här har vi någon med megasmilet. Mycket bra. Här har vi Alpad. Mycket bra. Sofia och Katlina. Mycket bra. Sexy time. Här är Gustav. Det ser ut som jävla mulens fitta. Ser jag ut så där? Skriv krull så vet de vem det är. Där ja, kinky time. Ja. Oj, vilket leende. Så ja, vi har disco. Leende på läpparna. Disco, disco. Good, good. Disco, disco, good, good. Yeah. Ja. Tia ska ju rita mig. Titta Tia, hon ritar mycket bra. Och titta, där uppe blå fläck. Ska det där föreställa krull? Vadå jag ser ut så där? Jag är en mossa. Kolla, här är jag. Där är inte jag. Okej, där är jag utan mössa. Här är jag med mössa. Där utan. Där med. Utan. Ni hajar. Ja, buskiga ögonpryl. Nej, snälla. Ett stort som fan. Och det är mycket fint. Vi underhåller Sverige. Yay! Och där vi har en hund som bara sitter och inte säger någonting. Nu får du skärpa dig. Yeah, what's up? Oh, mycket kinky låt. Not believe your eyes. If them and fireflies lit up the world as I fell asleep. Mycket kinky. You teardrops everywhere. I love to make myself believe that the earth turns slowly. Sexy. It's hard to make never stay awake when I must leave. 'Cause everything is never as it seems. Det. Teach me how to dance. Men det där. Här har vi Filip. Långhår som helvete. Här har vi Krull. Och han har liten... Jag tänkte inte mig själv först när jag var så ful. Det var Filip eller? Nej. Nej, det är Jag mycket... skojar bara! Tycker du att du är snyggare än han? Och titta där. Fullkommensetting. Kolla där, sexig ung man. Ja då. Oj, varför hon Jag håller visar sig... kameran. Vänta. Nej, varför? Vad i helvete? Fan, det var röd! Kolla, nu vart det normal igen. Åh, Mr. Magic! Nej, inget mer. Fan, förstöra. De förstörde. Stackars mobil. Åh, du är så fin. I'm too tired to fall asleep.
De här två sjunger mycket kinky. Jag tycker ni ska vara med i Idol nästa år. Det lät nästan som ni sa goodbyes. Jag ska texta till så ska jag skriva under. Mycket bra. Yeah! I like to make myself believe that Paradise! Alltså, det här klassen består av idag. Så här kan vi slippa frånvaro. Fan smart är jag. Det här, vi skriver upp alla här. Så bara drar vi, så slipper vi frånvaro. Ja, just det. Men fan är skäggtrolle? Ja, Niklas, självklart. Ja, vad söt du var. Nixie. Nej. Rädda mig. Kolla, de håller sig på mig nu. Men hörru ni, jag har en mobil i ena handen. Nej. Nej. Ja men titta på han håller sig på nu. Jag blir tokig. Okej, jag räknar till 3. Det kommer kniv. 1, 2, 3 och där kommer kniven. Hjälp mig mamma. Sexiga Filip, hjälp mig. Han har sån där, jag sitter på stol. Haha, jag har en pinne. Jag kastar kom. Nej. Ja, kom igen. Ja. Ja. Men ja. Jag tror inte du ska leka med den där. Jag har sån här. Jag kan peta dig i näsan. Och det kommer snor på pinne. Ja, då vill inte hålla i den. Kom igen. Åh helvete. Jag ringer som en kniven. Tjena brudar. Här är vi mycket kinky time. Hela dagarna. Från och med Du. Jag sitter här halva kanten. Hur fan klarar jag sitta på en halv bord? Med bara högerskinka. Nej, nu får det vara slut filmat för den här sekunden. Vi kommer tillbaka nästa gång. Hej då.